Jag vågar inte för att torska vikten mot. Kom igen då. Men då är din, min hand hänger ju omkring. Ja, men det gör det här. Nej, det måste ju för fan vara rak. Ja, nu går vi även kul med den. Det är kul med den. Jag vet inte, det är min huvud. Jag vet inte, det kan. Men tryck då. Men jag vill inte. Nej, min hand är snäggare. Jag måste prata här. Det är kul. Ta ju då. Nej. Det är sant. Ja, jag filmar, ja. Mm. Det ska ut på YouTube. Nej. Men. Det är kul! Jag är inte större. Nej!